Godmorgon internet och välkommen till En sak idag nummer 482. Det är den 15 februari 2024. Och idag måste jag bara först nämna, jag hoppas ni har sett den här filmen på Mark Zuckerberg där han sitter och, och dissar Apple Vision Pro i en jämförelse med Quest med deras headset. Uh, det är för mig som gillar sådana här låg vad ska man säga, enkla produktioner så är det helt magnifikt att se honom som vd för ett en biljon dollar företag sitta och göra en video i det formatet. Och naturligtvis är ju nätet helt i upplösningstillstånd. Snacka om love-hate relationship. Eh, men det var inte det det skulle handla om, utan det ska handla om en startup som heter Windborn Systems som håller till i, i eh, det är en Stanford-startup, håller till i Silicon Valley. Och eh, man kan väl säga att beskrivningarna runt det här gänget är lite som hämtat ur Silicon Valley-serien. Eh, Ni vet den här riktigt nördiga, de sitter i ett litet garage och jobbar i princip. Men det är inte därför de är intressanta, utan det är för att de... Eh, som jag säger, grunden är att de tar ett väldigt stort grepp här. De vill, eh, de vill göra väderprognoser på ett nytt sätt, man vill omdefiniera hela den branschen. Och det är ju många som har sådana ambitioner, men det som jag tycker är snyggt här är framförallt två saker egentligen i, i angreppssättet. Och Det ena det är att istället för att arbeta som man gör med traditionella vädermodeller, att den här modellen den ska förstå väldigt mycket av den underliggande, de underliggande fysikaliska lagarna och termodynamik och allt vad det nu är och sånt. Så har man skippat det här helt och hållet. Modellen har ingen aning om vad den gör egentligen. Precis lika lite som en LLM har en aning om innebörden i språket utan den är bara duktig på att sätta ihop det. Så gör man samma sak nu med, med vädermodeller. Och när man då kör det här så, så det visar det sig att man överträffar allting som vi har sett innan. DeepMind är väl de som har Läggat längst fram i det här och eh, när man jämför nyckeltal för nyckeltal så är ju då alltså warning lösningen 11 procent bättre. Det är fantastiska siffror. Så det är det ena. Va? Men det andra som också är kul är hur man då hämtar in data till den här modellen. Och då har man redan skickat upp ett hundratal billiga hemgjorda väderballonger tillverkade i plast, liksom från restaurangleverantörsmaterial så här så bygger man ihop de här. De kostar mindre än vad en billig mobiltelefon kostar per ballong då. Och sen skickar man upp dem och så låter man dem kontrolleras av AI som med hjälp av liksom höjd och lite så här så kan de då eh, ta sig runt jorden, det är så här, flera varv och man kan styra dem i någon mån och så. Men det coola här är ju, är ju mängden. Jag menar man siktar på liksom tiotusentals väderballonger som man då kan skicka upp just för att de är så billiga. Och här kan man ju göra en kanske liten segway så här över till hur SpaceX och Starlink har liksom förändrat hela idén om kommunikationssatelliter. Att istället för att du har ett, ett fåtal svindyra superkapabla satelliter så har du en massiv bombmatta av mycket mindre, mycket mindre kapabla men också mycket, mycket, mycket billigare satelliter. Och i det här att, att man går ifrån få, eh, dyra till många billiga så händer det ju någonting med den här tekniken. Eh, man har gjort en del simuleringar här, man har till exempel testat att följa den här eh, orkanen Igen. Och då beskriver de själv det som att när de tittade på resultatet så trodde de först att det var något fel liksom, för den trackade den här orkanen exakt. Medan alla andra modeller då som försökte göra samma sak var mycket mer off. Så det, det är så här liksom revolutionen via enkelhet i, i skala, men också då hur man förenklar egentligen själva den underliggande modellen och inte funderar så mycket på um, vad är det som gör att vädret blir som det blir? Utan man bara analyserar det här statistiskt med maskinlärning och sen med Transformer-modeller ovanpå. Det, det är så fascinerande att se vad som händer. Och jag funderar ju naturligtvis på vad, vad betyder det här för en, en industri som min, som fordonsindustrin, där vi idag jobbar med princip samma modeller som man gör när man ska förutspå vädret. så alltså, det är väldigt viktigt att modellen förstår de underliggande mekanismerna. Men tänk om det inte är det som behövs egentligen. Och jag vet Elon Musk har ju varit inne på det här också när han pratar om självkörande bilar och så där. Att man kanske kan använda de här nya AI-modellerna på ett helt nytt sätt. Jag tycker bara det är häftigt. Så fundera lite grann på vad är det du gör idag i din verksamhet eller i ditt liv där det är på något vis där man har kört fast i ett teknikspår och där tekniken i sig är kanske väldigt dyr och väldigt komplicerad. Och vad som skulle hända om man liksom bara tänkte om. Är inte det en kul cool tanke? Det här var En sak idag och vi, vi ses imorgon igen.